Tjena, det var länge sedan. Jag har förra året rött, som det här lite brunt ut. Min kamera är CP. Vi ser. Ja, vad är det? Det värsta fjolter som man tyder. Det vill jag egentligen inte prata om. Jag har bytt hårfärger så mycket nu, så far. Så, ja. Jag slutar blogga lite så. Jag bloggar lite nu ibland. Så jag bara. Inte för att tro att någon kollar, men jag vet en person i alla fall. Och några andra hater. Hate me. I love you. Men jag känner på det. Lite fina då. Lite ser normal ut då. Så ser jag lätt på typ. This is my new guy. Vi får skriva igenom lite svart. Det är fint. Hejdå.